Hur är det inför giget då? Nervöst. Livrädd. Dödsångest. Kan du headlina? Lätt. Vad har du gjort? Jag har kört bil i Stockholm för första gången utan att skrika. Mm. Gick det bra då? Ja, det tycker jag. Det tycker jag också. Idag är det fan dags för Norra Brunn. Som by the way ligger... där. Tack så mycket. Tjena. Vad är det här? Krossar jag? Nej, det har jag inte. Vi har varit tittat med mig. Jag har varit i Stockholm 2 gånger på 2 veckor. Ja, det har jag. Och dricker så... alkohol för jag känner mig lullig. Känns det bra, Mattias? Det känns bra och dåligt. Tack så mycket. Ge en till applåd till Charlie. Jätteroligt att vara här. Jag bor här hela dagen i Stockholm alltså. Jag börjar räkna alla barnen så här. 1, 2, 3, 4, 5. Så jag räknar mig också, så jag har på basen. Det ser jag. Fröken, med godisfarven under vart jag bor någonstans. Nej. Så fick jag ett sms av en komiker kollega och som det stod så här. Hurra, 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 hurra på er lyckliga dag. Ska ni behålla henne? Jag uppfattas ofta som rätt obehaglig faktiskt. Nu har vi inte det problemet idag. Eller hur? Ja. I Gävle säger jag nej. Ja. Och igår då rakade jag min katt och så sticker jag en tröja utav pälsen och sen så tvingar jag katten att ha den på sig. Det var det min moster, det är oförsiktig tjej. Och så vevar man och vevar och vevar och vevar. Till slut står man bara där och slämmer hjärta i handen och tänker, jag har mest ett problem nu. Hur ska jag bli av med den här? Hon blev jättearg. Hon hatar tydligen pingis. Tusen tack för mig, Mattias. Vet du, nu är jag lite glad. Vadå då?
För att det gick svinbra. Jag kände mig som ett litet, som ett litet barn. Hur många minuter stod det? 5-7 stod det. Så då kunde jag bara släppa det där och bara köra. Ja, det var så jävla skönt. Jag är jättenöjd och det gick superbra faktiskt. Det är sällan jag säger det om mig själv, men det gick fan skitbra. Tusen tack till Sinat och tusen tack till alla på Norra Brunn för att jag fick komma. Jag hoppas att jag kommer tillbaka snart. Vi bara säger att det är slut nu. Hej då!